Hej, jag heter Jan Gradvall och jag är musikjournalist och jag har lovat att vara moderator på den här presskonferensen. Och vi kommer att prata ungefär en kvart och sen finns det lite tid att ställa egna frågor. Så att då välkomnar vi huvudpersonerna att komma in. Jäkla mycket folk. Nice, ja. Hej, tack för att ni kom hit. Mitt namn är Steve Angelo, det här är Axel och Sebastian. Vi tänkte prata lite om våran framtid, vad vi har planerat. Och så kör vi lite frågor efter. Jag tänkte vi måste nästan börja från början där ni slutade. Det är ju 6 år sedan, november 2012, så gjorde ni 3 mer än utsålda spelningar på Friends. Och då pratade ni om det här, och även media skrev att det här blir de sista konserterna i Sverige någonsin. Men så blir det ju inte, så att varför har ni ändrat er? Exakt, vi kände väl att det var dags. Det har gått tillräckligt lång tid mellan avslutet och nu, så att jag tror att man har byggt upp en förväntning och spänning i sig själv och börjar känna de här fjärilarna i känslorna igen. Och just att vi har så mycket fans som har väntat och stått där och väntat i många år. Det är sjukt mäktigt att de fortfarande väntar. Ja, alltså efter så lång tid, då när vi slutade så slutade vi liksom och började och fortsatte med andra grejer. Och liksom under hela den här tiden så har det ändå pågått från fans sida, Swedish House Mafia, Swedish House Mafia, Swedish House Mafia. Så i början så brydde vi oss inte så mycket om det, bara vi kör våran grej, det löser sig liksom. Men liksom ändå efter så lång tid har de fortsatt, så vi kände väl att vi kände dels att vi var skyldiga våra fans att köra liksom, och dels oss själva att köra. Och sen en annan grej som faktiskt varför vi ens slutade var för att vi ville prova nya grejer. Någonting som kändes nytt och kul, och nu har det gått så lång tid så Swedish House Mafia känns nytt och kul. Man måste ju nästan påminna om hur ni slutade också, att ni gjorde, de flesta band tynar ju bort så att säga, men ni slutade när ni var som absolut störst. Ni gjorde en avskedsturné för 1 miljon människor. Jag var med och gjorde reportage i Miami i mars 2013, allra sista spelningen. Och jag kommer ihåg, Axel, en sak som du sa då, vi satt i någon bil innan och det började gå in det sjuka som ni höll på att göra. Du sa så att det är någon som har gett oss stadens nyckel, och vad gör vi då? Vi säger varsågoda, får ni tillbaka nyckeln igen. Exakt, och det har man ju liksom funderat på liksom. Så här, vem gör så liksom? Men vi tänkte så här, vi tar tillbaka det nu. Ja. Vi bara, nu tar vi nyckeln igen liksom här. Nu tar vi den. Nej men, alltså under hela den här One Last Tour-turnén så var man liksom mitt uppe i det. Så att vi hann liksom inte reflektera över vad vi upplevde. Eller liksom vad det var för maskineri vi var i. Eller liksom någonting, utan det har liksom lite grann kommit i efterhand, lite pö om pö. Så är det ju. Ja, det känns lite som att det är nu, för mig i alla fall, så känns det som att det är nu man har fattat lite vad man var med och gjorde. Och vilken historia man skapade, i alla fall för oss. Så det känns väl lite som att man vill skriva om den. Skriva om kapitlet och få ett nytt avslut. Eller aldrig avslut. Nej. Och på tal om att skriva om då, för att i den andra dokumentären om er, båda dokumentärerna är ju ovanligt uppriktiga. Där framgår det att det var ju dålig stämning på slutet. Vad var det som hände och hur har ni kommit igenom det? Det var lite tyst. Nej, men alltså, 6 år. Jag tror så här, vi har känt varandra så pass länge sedan vi var barn. Så att jag tror att man kan komma till punkter i livet där man kanske känner att saker och ting runt omkring blir väldigt snurrigt och frustrerande. Och samtidigt så känner man sig kanske lite arg på situationen. Men det behöver inte vara att jag har aldrig gått runt och varit arg på dem personligen. Utan det har varit kanske att när vi kom till det här avslutet så kändes det som att det var det bästa vi kunde göra då. Självklart var det dålig stämning. Vi skulle avsluta någonting som vi precis hade pikat.
Det var mycket runt omkring som spelar roll, mycket inflytande från folk och så vidare. Så att jag tror att det viktigaste för mig i alla fall, det är som när vi återförenades och dök upp i Miami i mars. Det viktigaste för mig var att vi kunde hänga ihop igen som vänner. Det var inte så viktigt för mig att vi gjorde gigget. Sen var ju det självklart en bonusgrej, men för mig var det här viktigast. Och jag tror att i slutändan så är det här som spelar roll. Jag tror att det är det våra fans känner också. Yeah. För nu delar ni på er, men som Seb och Steve, ni har ju känt varandra sedan ni var 7, va? Ja, Exakt. länge. Men jag tror liksom att det är också så här, det är framförallt tid som har liksom gjort det. Alltså det är bara tid. Ge tiden tid att lösa det liksom. Det är det som har, jag tror det är det som har hänt. Så är det. Om ni ser på musikscenen, om man jämför då och nu, vad har hänt sedan dess? Oj. Förutom våra egna väldigt bra låtar så jag vet inte vad som har hänt. Nej. Alltså det har väl inte hänt så mycket. Det är mycket som har kommit och gått. Och musik har ändrats och genrer och så vidare. Men vi märker ju nu när vi åker runt och spelar individuellt så att vi har ju fortfarande extremt stora spelningar själva när vi åker runt. Så att vi spelar ju fortfarande för 30, 40, 50 000 personer. Så att man märker ju då att spelar man Swedish House Mafia-låtar så är det fortfarande det fetaste nu som det var då. Om man ska vara helt ärlig, ibland när man har sett discjockeyspelningar på en stadion så kan det ju se lite tråkigt ut med en ensam person som står där. Men ni har ju alltid haft en helt annan sorts energi egentligen. Det händer någonting. Bara ni går in i ett rum så blir det mer intressant att titta på än vad det brukar vara i discjockeyvärlden. Ja. Det är rock'n'roll. Kanske en omöjlig fråga. Vad är det som gör det? Vad händer när ni tre kommer tillsammans? Det är det som vi kan inte svara på det. För vi är de tre. Men det är precis som du säger. Alltså, vi har insett det liksom att när vi tre är tillsammans så händer det något. Liksom. Det är väl det som är liksom någon magisk krydda liksom, som inte går att tillverka. Utan det är bara något som händer. Håller ni med om det? Jag håller Steve med. och Seb? Jag håller med. Det är på alla plan faktiskt. Kreativt i studion, allting som vi gör, liksom, det blir någonting när alla tre tillsammans. Den just kreativa delen, hur fungerar den? Vem gör vad? Jag tror alla gör lite allting. Jag tror att det handlar om att lösningen som vi kommer fram till, om vi pratar liksom design, är ju en problemlösning. Jag tror att lösningen vi kommer fram till bidrar alla med lika mycket. Och sen är det att när vi kommer fram till den lösningen så är det typ som att vi har checkat 3 olika listor med saker som vi själva funderar över. Så att oftast som det har varit hittills så har det blivit ganska bra. Liksom. Ni är ju verkligen perfektionister i det ni gör. Det märker man, ni kan sitta och tweaka någon introton 1 minut innan ni ska upp på scenen. Och ni har en tanke om allt, även den visuella presentationen så att säga. Vad kommer därifrån? Vad har ni för förebilder där, den här totala liveupplevelsen? Oj, den är bred, Ja, säga. jag tror det också. Jag tror att när man har växt upp och kollat på artister som Pink Floyd och Nine Inch Nails och allt från Michael Jackson till oavsett vilken genre du är i så har det alltid funnits en estetisk bana som jag tror att det är väl identiteten i alla artister, det är deras estetik någonstans, det är det vi visar. Så att jag tror att oavsett om det kommer till musik eller show eller vad det än kommer till så tror jag att vi har hittat vår egen grej och jag tror att det är det som är svårast. Och vi har alltid varit så, vi har alltid haft lite vad vi har gjort. Samma sak som när vi var först in i alla de här arenorna, först in på vissa spelningar som vi gjorde, så var det så här, vi var Swedish House Mafia. Och jag tror att det är det som är viktigast och det är det vi har fått ett signum för. Att när du lyssnar på en låt så låter det Swedish House Mafia för att det är väldigt genomarbetat men har en speciell touch. Sen vi kan inte svara på vad det är, men det är väl lika samma sak med showen och allt från merch till allt. Det har ju surrats lite om eventuellt återförening nu. Det är en överraskning, men det kanske inte är en total överraskning heller. Ni gjorde ju en testspelning på Ultrafestivalen i Miami i våras. Hur mottogs det? Hur kändes det att vara där alla tre? Alltså det var ju fantastiskt för att det var unannounced, så det var liksom inte någon som visste, fast det visade sig sen att alla visste.
Men vi visste inte att alla visste i alla fall. Men det var fantastiskt. Det var liksom, så det är ju spännande. Det är spännande för oss liksom. Och för att det är något som inte vi har gjort på 5-6 år liksom. Så vi blev spännande och allting blev spännande och det märktes liksom, publiken var ju helt, alltså det var kaos. Jag vet att folk här såg bara en livestream från en vinkel som folk var missnöjda med. Men det var faktiskt meningen för att spara något till sen. Men det var fantastiskt. Alltså viben var helt enorm. Och alltså det var faktiskt som ingen tid hade gått liksom. Det hade inte passerat 5 år liksom. Men var det så att arrangören av festivalen liksom grät när han såg er innan ni spelade en gång? Det var många vuxna män som grät den kvällen kan jag säga. Men absolut, han grät. Ja, det var mäktigt. Det var speciellt på sociala medier efteråt så kunde vi se alla som självklart artister i vår genre. La upp videos när de grät och spelade och sjöng med musik och sånt. Så det var väldigt mäktigt från oss, från vårt håll. Ni har ju verkligen hängivna fans. Jag vet att du Sebbe sagt, du har lagt ut bilder på Instagram de här 5-6 åren. Du har lagt ut på en tårta eller en häst eller någonting. Exakt. Och det är alltid så här fans i Portugal eller Uruguay som har frågat, när ska ni återbildas? Precis, det är konstant 3 prickar som dyker upp hela tiden. Ja, de är otroliga. Faktiskt, att de har hållit kvar och fortsatt tjata på det är häftigt. Om man går till huvudfrågan då, vad händer nu? Vad kommer ni göra? Vad kan ni berätta? Ja, vi återförenas, det är därför vi sitter här idag. Vi kommer hem. Vi kommer hem och vi tänkte börja med Stockholm. Vi tycker att Stockholm känns viktigt. Det är därför vi bjöd in alla hit idag. Vi tycker att det är viktigt att kommunicera det till Sverige. Vi spelar på Tele2 Arena 4 maj. 2019. Och så bygger vi showen efter det. Och nu börjar det. Nu börjar vi resan hemåt. Och innan det dränks med frågor då, biljetter till den här konserten, släpps biljetter? Exakt, så på lördag kommer vi släppa biljetter. Men redan nu så kan man gå in och förbeställa eller förboka biljetter på swedishhousemafia.com. 4 maj, Tele2 Arena, Swedish House Mafia. Exakt. Kommer det någon ny musik? Självklart. Det får ni höra när ni kommer dit. 4 maj. Nej, men självklart. Men jag tror folk är mer nyfikna än så. Kan ni säga någonting? Har ni spelat in någonting? Vi håller på. Ja. Det är full rulle. Vi har ju, oftast när vi har sett den här karriären som vi hade innan det här med Swedish House Mafia så har vi fått 2 dagar i studion lite här och där. Jag tror Det att vi måste hända organiskt också. Ja, exakt. Sen har vi ju 7-8 månader nu så att det kommer ju självklart hända på Tele2. Jag tänkte rent musikaliskt bara nyfiken. Det har ju funnits 2 sidor av er. Dels har ni gjort mer poppiga låtar som har blivit radiohits. Medan liveupplevelsen har ju varit hårdare och roare. Hur kommer det bli nu? Det kommer bli Swedish House Mafia. Det som är det roliga med Swedish House Mafia, det är att vi är liksom en blandning av Steve, Axwell, Sebastian Ingrosso, Axwell och Ingrosso, Axwell och Steve och Sebastian. Så att det är liksom alltid en blandning av alla låtar liksom, från olika delar av karriären, men som blir en unik blandning när Swedish House Mafia spelar. Så att det är också det som är någonting gammalt kan bli någonting helt nytt. Förutom nytt. Jag tänkte på en sista grej med ert namn. Och jag tänkte när ni spelade i New York på den turnén så Empire State Building var blågul till ära för att ni hade sålt ut New York i 4 dagar. Vad betyder Sverige för er? Det betyder mycket. Jag är hemflyttad sedan något år tillbaka så att, nu är vi egentligen här allihopa. Jag tror att Sverige betyder extremt mycket. Det gjorde det sist också. Vi snackade alltid om de förra spelningarna. Men nu när vi kommer hem så satsar vi allt på det här. Det är därför det här kommer bli det största vi någonsin har gjort. Vi lägger ner mest tid på det och bygger någonting helt otroligt. Så att, det kommer bli skithäftigt. Jag är jättenöjd med det. Vi har faktiskt tid med några frågor från publik. Om någon vill ställa en fråga så har vi mickar. Inga frågor? Fråga? Allting är kristallklart. Men så här kan man säga, det är ju en spelning på Tele2. Blir det en turné? Kommer ni en världsturné? Vi får se. Vi får se. Vi börjar med Tele2. Jag tror att Vad tycker du?
Jag tror det är en ganska bra idé att göra fler spelningar. Om vi får ta det i beaktande. Men om allting är kristallklart så är vi väldigt nöjda med det, för det var det vi ville kommunicera. Precis. Så att Några vi frågor? tackar alla så mycket för att ni har kommit och tagit er tid. Här har vi en fråga. Ja. Intressant. Jag kan upprepa, vilken åldersgräns kommer det vara på konserten på Tele2? Vi börjar med 18 och sen får vi se hur Jag det tror går. att det är yngre på sidorna också. Exakt. 13, 13, ja. precis. 13 på vissa sektioner. För att är det så att det där har ändrats sen ni spelade på Friends, fanns det samma åldersgräns då? Eller har det kommer inte jag ändrats ihåg sen dess? Nej, faktiskt. inte jag heller. Inte jag Nej. Det var i mitt förra liv. Ja. Hur var ert första möte när ni träffades tillsammans? Jag vill veta era känslor. Alltså, dels var det som att inget hade hänt. Och dels var det som att allt hade hänt. Så Fast det var ju liksom... ganska random också. Vi Ja, men satt det uppe var- på ett hotellrum i Stockholm och käkade middag. Ja, men det var det jag menade. Det var ju som att inget hade hänt. Fast ändå så hade så mycket hänt. Sen har ju vi ju hemlighet jobbat på det här i 6 år. Så att, Eller? It took 6 years to make. exakt. Men utåt sett har det väl nästan varit så. Då har man trott att det har varit Axel Ingrosso och så Steve och att ni aldrig har träffats. Men Exakt. riktigt så har det inte varit. Skål. Alltså, både jag och mig. Det är lite höljt i skuggor liksom. Ja, så är det ju. Vi har ju hängt och träffats och käkat och umgåtts. Och jag tror att sen är det ju för att vi behöver ju inte göra en pressrelease att vi ska gå och käka lunch. Liksom. Och jag tror att det är det som har varit lite grejen, att våra fans är så här, shit, du har inte twittrat något. Liksom. Varför har du inte twittrat något? Vi såg en bild på en ni satt och käkade någonstans. Men det är inte, vi har ingen skyldighet att sitta privat och livestreama våra liv. Liksom. Så att jag tror att... Fans var ju väldigt oroliga. De var ju hjärtkrossade över att ni Så är det. inte var sams. Nej, men nu är allting bra igen. Sen nu är många liv och hjärtan hela igen. Hem förs ihop, familjer slipper vara splittrade om vem de gillar mest. Ja, exakt. Det är skönt. Fråga Har där. vi en fråga till? Carolina? Carolina, Sveriges Radio. Jag tänker så här, många artister säger att framgången har ett pris. Vi behöver inte gå in på enskilda artister. Hur hanterar ni framgången? Har ni en fördel för att ni är 3 och är kompisar? Det var en bra fråga. Faktiskt. Alltså, det är ju lättare för oss. Vår framgång har också gått väldigt så här successivt. Så det har inte hänt över en natt. Då tror jag att de flesta hade ballat ur. Liksom. Men eftersom vi har vant oss vid liksom, okej, någon kommer och betalar för att jag ska åka och spela till en klubb. Till, fick man flygbiljetten också? Och du vet sådär. Så det har liksom växt under lång tid, så vi har liksom vant oss. Och sen som du sa, vi är 3, så vi kan... Arbetsfördelningen är annorlunda stödja också. varandra. Att man kan alltid supporta varandra och finnas här och se till att saker fortfarande rör sig framåt. Så jag tror att det är ganska stor... Sen är ju den här maskinen väldigt, väldigt mycket större än många andra också. Det får man inte glömma. Men då handlar det om ett bra team och ha bra familj runt omkring och vänner. Vi har många nej-sägare runt oss också. Jag kan förtydliga vad jag tror du menar också, att det kan vara väldigt utsatt position att bli superstjärna och vara ensam. Där har ni fördelen att ni har varit 3, plus att ni hade hållit på egentligen väldigt länge innan ni breakade. Så är det. Precis. Så är det ju. Perfekt. Det var inte menat att jag skulle säga ert svar, men jag tror men att det var Nice. Du formulerade det bra. Ja. Ja. Jag tänkte fråga också, Axel, du sa i en intervju från 2014 i en dokumentär att det var ditt förslag att ni skulle splittras. Har du ångrat det någon gång? Alltså, olika. För alltså, vi har alltid gjort så här att vad är det sjukaste vi kan göra just nu? För att vi vill liksom utmana oss själva, vi vill att något händer. Det är lätt att saker och ting bara rullar på sådär. Och det var då vi bara... Swedish House Mafia var i en position där vi visste inte riktigt vad nästa steg var. Så vi bara, fuck it, vi gör så här då. Och då hände det skitmycket roliga grejer för alla inblandade. Sen var ju det också det som var att det var slut. Och det kan man ju ibland ha varit nostalgisk över. Shit, undrar det hade varit om det hade fortsatt. Men vem vet också hur det hade blivit. Det hade också kunnat bli liksom skitdåligt. Så att inte ångrat det. Men nu, och framförallt så nu kan vi ju faktiskt se fram emot vad som ska hända igen. Liksom. Så att, nej.
Jag tänkte fylla på där lite bara. Skillnaden var ju också att anledningen av Swedish House Mafia var annorlunda. Vi gjorde ju inte Swedish House Mafia som en betald grupp för att åka runt och skapas. Det var ett sidoprojekt. Vi hade våra individuella karriärer, vi hade ett sidoprojekt som blev Swedish House Mafia. Allting vi tjänade satsade vi på showerna, allting slösades på produktion och såg till att det var så bra och fint som möjligt. Så att det var ju aldrig meningen att Swedish House Mafia skulle komma dit vi kom. Det fanns inte de planerna. När vi signade vår första major deal med skivbolaget så trodde vi så här, fan vad sjuka de är som vill signa låtar från oss liksom. Och fan, vi har inte ens gjort något. Kommer du ihåg det? Så att jag tror att så här, det som hände efter det var ju att då började vi skapa musik och sen byggde vi det här monstret liksom. Och jag tror att det som hände var att det var det lättaste vi kunde göra vid den ståndpunkten. Nu jag hörde jättedåligt. Ja, precis. Du sa att Swedish House Mafia, det var inte meningen från början. Nej, precis. Och ni har era egna projekt. Vad gör ni med era egna projekt nu? Lägger ni dem åt sidan? Helt och hållet? Till en viss del. Jag tror att fokus kommer vara Swedish House Mafia för alla oss. Jag tror att det är viktigt. Sen tycker jag att det är skitkul. Så att för mig handlar det om att jag tycker att det här är det nya balla liksom, som att göra. Jag tycker det här är skithäftigt. Så att jag kommer satsa på det här 100%. Det är ju det. Alltså, det är ju just igen det, precis som du säger bara. Nu, alltså det är kul att byta jobb liksom. Typ, Det är nytt. Det är något nytt. Det känns spännande igen. Ja, så att coolt, nu liksom. får de andra grejerna vila lite. Och saken var innan så då hade vi problem där med balanseringen liksom. Vi la inte riktigt de grejerna på is samtidigt som vi gjorde Swedish House Mafia, så det blev kollisioner hela tiden där. Så vi har lärt oss av det. Att liksom, vi lägger dem lite åt sidan så här skönt. Så här, det nya balla. Det nya balla. Det nya balla, exakt. Ja, bra uttryck. Tack så mycket tror jag vi säger då. Yes. Tack. Tack för att ni Tusen kom. tack. Tack Vi för ses. Stockholm. Tack så Tack. mycket.